I denna genomgången ska vi göra uppgiften beräkna arean av det turkosa området avrundat till 0,1 kvadratcentimeter. Då börjar jag med att rita en cirkel så här som vi har. Och sen så har vi en cirkel inne i denna också. Och vi vet att på den stora cirkeln, jag kan rita den stora cirkeln här egentligen. Och så ritar jag en liten cirkel vid sidan om också. Så kan jag sätta ut mina mått. Och på den stora cirkeln här, då vet jag ju att det är en radie som är 3 cm. Och på den lilla här vet jag att det är 1,8 cm där vi har radien. Och hur räknar vi ut arean på en cirkel då? Jo, det har vi i formelbladet, så det kan du ta hjälp av. Vi har cirkeln här. Så det hänvisar jag till nu när vi ska räkna ut arean på detta området, är det ju som är det intressanta. Och då kan vi ju ta arean på den hela den här cirkeln minus arean på den lilla. För om vi tar arean på den stora hela här och sen tar vi minus den här ytan i mitten, då får vi det turkosa området. Arean som vi såg i formelbladet, pi gånger radien upphöjt till 2, det vill säga arean på den stora cirkeln blir 3,14 gånger 3 upphöjt till 2. Och tar vi detta på miniräknaren så får vi 3,14 gånger 3 upphöjt till 2, 28,26. 28,26 kvadratcentimeter. Och på arean på den lilla skriver jag nu. Då får vi arean 3,14 gånger 1,8 upphöjt till 2. Så då tar vi det på mina räknare. Och då får vi 10,17. Vi avrundar i slutet, så vi använder så många siffror vi kan som först. Och nu så vill jag ju enbart ha den här ytan. Det vill säga då tar jag det stora arean, hela denna. Minus den här arean. Och då kommer jag få det turkosa området. Så arean är lika med 28,26 minus 10,1736. Och gör jag detta så får jag 28,26 minus 10,1736. Och då får jag det till 18,0864, och vi skulle avrunda till 0,1 kvadratcentimeter. Det vill säga då avrundade vi det till 18,1 kvadratcentimeter.